Ja, att nu beskriva Sionskapellet och denna väckelserörelse som har en säregen historia på många sätt. Dels däruti att det lär vara det enda kapellet i hela södra Sverige av denna så kallade lestadig väckelserörelse. Men även anledningen till att det kom att uppföras ett kapell här i Sommen. Och orsaken till det hela, det har vi att finna i det förra århundradet, om vilket vi kan säga var ett väckelsernas århundrade, då många andans män har varit framträtt. Det är också allmänt känt att det uppstod en väckelse efter prästen Lars Levi Lestadius. Denna väckelse, den fick en stor spridning. Först då i norra delen av vårt land, men även västerut genom norra Norge och på liknande sätt österut genom Finland. Där är den på ett helt annat sätt spridd och välkänd genom hela Finland. Den har ju sedan vidare spridits ytterligare. Men om jag håller mig till det förra århundradet, så kom den till Amerika. Och det är därifrån den har kommit tillbaka senare. Och orsaken till det hela, det var de tider som då var rådande. Det var arbetslöshet och många sökte sig till detta Amerika. Så var det också härifrån. Och bland dem som emigrerade var en man vid namn Otto Karlsson. Han var en väckt man. Och den väckta människan söker ju svar på frälsningens djupa fråga. När han kommer till detta Amerika, så kom han där att lära känna sådana som var trosbekännare av denna lestadig väckelserörelse. Det ledde till att han fick bättringens och omvändelsens nåd och kom till tro. Han var inte ensam, utan han hade också en syster och en väninna till henne som även de hade kommit till tro. Men efter några år i Amerika så hade förhållandena ändrats här i vårt samhälle. Så tillvida att det hade byggts en ny industri som hette Ydria, en dörrfabrik. Och den Otto Karlsson, han fick vetskap om att det fanns möjlighet att få arbete där. Men det var en sak som låg honom mycket varmt om hjärtat. Det var den dyrbara tro och den dyrbara kristendom han hade lärt känna. Han menade det här borde också bliva predikat i Sommen. Nu gick det hela så till att de här två kvinnorna, de for hem före honom. Och genom de kontakter de hade fått där i Amerika, så visste de också var de skulle vända sig för att få talare hit. Det gjordes en kallelse och de fick ett jakande svar. Men i det här svaret fanns ännu en mening. Om de kunde skaffa medel till resan. Vi förstår, då fanns det ingen menighet att vädja till om dessa medel. Utan denne Otto Karlssons syster skriver till sin broder i Amerika. Och han samlar in medel. Och sedan sänder han dem till
Den som då förestod väckelserörelsen efter Lestadius, han hette Johan Ratama. Och denne sände de två första talarna, den ene hette Nils Henrik Hedlund och den andra Lars-Erik Karlsson. Var året 1898, och 1899 då kom Otto Karlsson tillbaka. Han blev ju då både föreståndare och predikant. Och de sammankomster som då hölls, det var förlagda till i huvudsak två lokaler här i samhället. Det var dels det som kallades Stallbergas skola eller Gamla skolan. Det var mycket folk på den tiden och man satte in bockar och bara bräder. Men mycket folk samlades det där. Sedan var det någonting som kallades för Klings sal. Där i den fastighet där Lövgrens trä, hemslöjd numera, äger. Sedan har det nämnts att det hölls sammankomster på Rockebro Loge. Så här bedrevs verksamheten under 20 års tid. Från 1898 till 1918. Men från 1916 så framgår det av protokollen. Då var man redo att skrida till verket för att bygga detta kapell. Och det första som gjordes, det var att man inköpte tomtmarken. Och då blev det också aktuellt att bilda en förening. Och den föreningen heter Föreningen Fridsförbundet. Men själva kapellet kallade man för Sionskapellet. Och följaktligen så benämndes medlemmarna här att de tillhörde Sionsförsamlingen. Då visste alla var de hörde hemma. Vi förstår att det här var ett mycket djärvt bygge under första världskriget. Och det framgår av protokollen att man vädjade till församlingsmedlemmar som på olika sätt kunde bidra med medel. Och man tog banklån. Och till byggmästare för det här, det blev en sommenbyggmästare som hette Per Lindqvist. Han är både arkitekt och byggmästare.